Multi-Phantom Creation. Hej och välkomna till Mystikhörnan med mig, Morgan Måstrole. Idag ska ni få höra om ondskans triumvirat och hur vi ska bekämpa det. Egentligen vill jag hinna utbilda er ännu djupare om sanningen, kära tittare. Egentligen skulle ni inte få höra detta förrän om en 30 avsnitt. Men vi har inte tid att vänta. Med anledning av Kenneths plötsliga frånfall så har kriget mot triumviratet trappats upp betydligt. De har slagit till i hjärtat av vår organisation, så därför måste vi snabbt fullborda er träning så ni kan gå med mig i kampen. Triumviratet är ett samarbete mellan 3 onda makter i vår värld. Reptilierna, Illuminati och aliensarna. Tidigare har de alltid slagits mot varandra för att ensamma få kontroll över vår planet. Men för bara några år sedan slöt de fred och gick ihop i en ny organisation. Ondskans triumvirat. Det enda som står mellan dem och världsherravälde, det är vi sanningssägare. Om vi inte stoppar dem här och nu så kommer hela världen för alltid bli deras hjärnslavar. Triumviratet är en mäktig organisation och vi sanningssägare och frihetskämpare är få och utspridda över världen. Men allt är inte hopplöst. Jag och min gamla kollega Konrad Sölving håller på att utforma en plan för hur vi ska besegra dem. Konrad har varit lärare i bland annat kryptozoologi och drivit hela 17 hemsidor om aliens och reptilier. Nå Konrad, kan du inte visa våra tittarna alternativen? Med glädje, kära Morgan. Som läget ser ut så har vi väldigt få vänner kvar här i Skåne. Alefs anarkistklubb har inte hört av sig på flera månader. Och demonkungen Ballans förräderi förändrar spelplanen helt och hållet. Som jag ser det så har vi 2 alternativ. Antingen så stannar vi här och kämpar in i döden när triumviratet angriper. Eller så flyr vi hit. Trollreservat, det är mig unga. Vi kan inte ge upp så mycket mark åt fienden. Ett trollreservat? Hur dumma i huvudet är ni egentligen? Vad är det han sitter och säger? Ingenting. Nej, för lägg dig inte i det här. Vi har inte tid med ditt trans. Din bästa vän har precis försvunnit och du skyller allt på monster och aliens. Och du har inte ens ringt polisen. Om du hade lyssnat på mig från början så hade du vetat att polisen kontrolleras av reptilierna. Så därför kan vi inte lita på det. Vad är för sablat UFO-förnekare som du omger dig med, Morgan? Hur kan du låta honom sitta här och säga något sånt i din närhet? Det kan jag inte. Leffe, du får sparken. Ut härifrån! Det är mitt garage. Ut, sa jag! En UFO-förnekare mitt ibland oss. Ja, annat var det på min tid. Sanna mina ord. Hur går det för dem? Allt går som planerat. Om vi gör några minuter till så kommer de avslöja alla sina planer på film. Och sen kan vi gå in och ta dem. Dessa lättlurade sanningssägare. Snart kommer deras hjärna tillhöra oss. Jävla Morgan. Han är hans förbannade jävla mysterier och hittar på jävlar. Leffan hade fan rätt hela tiden. Finjasjödjuret, det var en lögn. Reptilierna, det var en lögn. Den där jävla spökhuset, det var också en lögn. Han har sagt en enda sak på 25 år som inte varit en lögn. Nu har han fått någon jävla galen gubbjävel och vilja mörda mig. Om jag överlever det här så kan jag fan inte låta honom lura mig en gång till. Fan, slut med hans jävla mysterier och expeditioner och mög och... Kenneth! Vad i helvete? Var inte rädd, Kenneth. Du är i säkerhet. Men demonmästaren, han jagar ju mig. Han slutade jaga dig för flera dagar sedan. Det enda du flyr från just nu är dig själv. Du tror att dina vänner har ljugit för dig länge, men istället för att ta upp det med dem flyr du från dina problem. Bokstavligen. Du har så rätt, enhörningen. Jag har varit så jävla feg. Precis, en riktig jävla fegis är du. Men det kan du ändra på. Dina vänner är i stor fara, Kenneth, och bara du kan rädda dem.
Kom ihåg att Morgan inte alltid har ljugit för dig, bara när han tyckte att det behövdes. Det stämmer. Det är sant. Vänd tillbaka och hjälp honom. Ta den här, du kommer behöva den. Men varför har en enhörning ett pumphagel? Ifrågasätt inte det mystiska, Kenneth, utan bara det logiska. Förstår vi den äkta sanningssägare? Okej, enhörningen. Om vi kutar som fasen ut här så kan vi ta oss till min bil på 4 minuter. Och den är redan helt inslagen i aluminiumfolie så allt ljus reflekteras bort och vi blir osynliga. Och sen kör vi mot Smedjeboda och hämtar Kalle och... Morgan! Vakna! Du måste fokusera för bövelen. Ja, jag vet. Jag försöker, men... Kenneth... Han är borta. Kenneth är död, Morgan. Han var en stark sanningssägare och en trogen vän. Men triumviratet gillrade en fälla och han föll i den. Men hade han velat att vi skulle ge upp kampen? Hade han det? Nej, aldrig. Du har så rätt, Konrad. Vi måste fortsätta den kamp han utkämpade, även om vi så dör på kuppen. Nej men ojsan, stör jag igen? Så klantigt av mig. Leffe, vad vill du? Leffe vill ingenting just nu. Han är inte här. Åtminstone inte medvetet. Har du släppt in en kommunist i vårt högkvarter, Leffe? Hur kunde du då avslöjat allt? Detta är ingen kommunist, käre Morgan. En kommunist! En kommunist, reptilia! Du har varit en reptilie hela tiden. Leffe var ett enkelt byte. Och med hans hjälp har vi haft koll på dig och ditt program länge. Men om ni visste var jag var hela tiden, varför attackerade ni inte studion? För att ingen tog det här skitprogrammet på allvar. Och för att vi visste att du skulle locka fram en massa andra upprorsmakare som vi letat efter länge. Minns du Frasse i spökhuset och Viktor på NASA? De är döda båda två. Efter att du avslöjat var de befann sig i programmen åkte vi ut och döda. Och nu har du utrustat den här mannen som lyckats undslippa oss i åratal. Vad är de att döda? Ja, Hej Cthulhu! Jag måste säga att du är mer seglivad än vad jag trodde, Morgan. Det kanske är bäst att jag tar hand om dig personligen. Om inte mina järnslavar får dig först. Hur kunde du bara försvinna så där? Ifrågasätt mig inte. Du var en ihärdig liten kackerlacka. Har några sista ord när jag trampar ihjäl dig. Ni kanske kan döda mig, men mina undersåtar kommer aldrig sluta kämpa.
Och en dag kommer de vinna. Den här världen kommer aldrig tillhöra er. Dina så kallade undersåtar skrattar lika mycket åt dig som vi gör. De kommer att göra motstånd. När du väl är död finns det inget som hindrar oss från att ta över hela den här världen. Det var trevligt att plåga dig, Morgan, men jag är rädd att våra vägar nu skiljs åt. Skjut honom. Era jävlar! Kenneth, du lever! Vad synd att du kommer dö. Vapen! Min enda svaghet! Morgan! Kenneth, vi trodde du var död. Jag lever, men frågan är, gör du det? Än så länge, men Kenneth, jag har inte lång tid kvar. Jag vill att du ska ta den här. Det är min 3:e bok, mitt magnum opus. Men det finns några kapitel kvar att skriva. Kenneth, skriv dem åt mig. Morgan, jag stavar ju som en kratta. Använd Word, så rättar det alla stavfel åt dig. Okej, Morgan. Jag ska använda Word. Nej! Är du säker på att du ska med nu? Nej, alltså jag kan knappt röra benen så sjukt inte kroppen. Du får gå själv. Okej. Vad är det? Det var en symbol på Morgans grav. Det var en pyramid med bläckfiskarmar runt sig. Det är för fan triumviratets symbol. Så fattar du, de måste vara oss på spåren, Leffe. Nej. Morgan skrev väl in i hans testamente att han ville ha det på sin grav. Varför i helvete skulle han göra det? Triumviratet var ju hans värsta fiende. Triumviratet fanns bara i hans fantasi. Och antagligen ville han väl inte att hans konspirationsteorier skulle dö med honom. Vilka var det då som kontrollerade din hjärna i ett halvår? Ha? Ja, ärligt talat vet jag inte, men det betyder ju inte automatiskt att det måste vara en konspiration bakom det. Du får fan inte jävla hopplös, Leffe. Men en sak har du helt rätt i. Morgans teorier ska inte dö med honom. Och vi ska se till så det inte sker. Det har jag aldrig sagt. Jag vet inte vad har någonting mer med det här att göra. Jag dog nästan. Du, håll käften, Leffe.